Järnverket i Luleå har tillverkat stål sedan 1943. Stål för världen. Av järnmalm bruten i malmfälten. Idag är SSAB i Luleå en viktig del i ett globalt företag. Men vi är också en viktig del av vår stads och regions historia, nutid och framtid. Här jobbar tusentals människor. Vi är kemister, mekaniker, operatörer, logistiker, stränggjutare och ingenjörer. Vi är maskinförare, metallurger och tekniker, murare, produktutvecklare och elektriker. Vi tänkte berätta och visa hur det går till när vi på SSAB i Luleå gör världens mest avancerade och hållfasta stål. Järnmalm i form av pellets kommer med tåg från LKAB i Malmfälten till SSAB i Luleå. De lastas av och åker sedan vidare till masugnen. SSAB köper stenkol från Australien och USA. Kolet transporteras med fartyg till hamnen i Luleå och sedan vidare till SSABs kollager och koksverk. På koksverket hettas kolet upp i ugnar och omvandlas till gas och koks. Kokset, som är kol med en annan form och hårdhet, kyls sedan ner. Gasen renas och omvandlas till användbar energi. Medan kokset transporteras på transportband till masugnen där tillverkningen av starkt stål kan börja. I masugnen omvandlas malmpellets till flytande järn. Masugnen i Luleå är nästan alltid igång och producerar 2,5 miljoner ton järn varje år. Ugnen matas hela tiden med malmpellets, koks och tillsatsämnen. Koks fungerar som bränsle i ugnen och tar bort syret i malmpelletsen som då omvandlas till flytande järn. Det flytande järnet tappas upp i järnvägsvagnar som kallas torpedos. En torpedo rymmer 300 ton järn. Torpedon åker vidare till stålverket där nästa steg i tillverkningen väntar. Här tappas järnet över i råjärnsskänkar. Skänken åker sedan in i det som kallas stålverket. Här ska järn bli till stål. Först renas järnet från svavel. Det måste göras för att det färdiga stålet inte ska spricka när det stelnar och formas. När järnet är renat från svavel åker det vidare till LD-ugnen. I LD-ugnen blandas först järnskrot med det flytande järnet. Skrotet tillsätts för att kyla ner järnet i ugnen. Samtidigt smälter det och kan återvinnas. I LD-ugnen tar man bort kol ur järnet genom att blåsa in syrgas i stålbadet. När allt kol är borta har järnet blivit stål som kommer att bli slitstarkt och formbart. Stålet tappas sedan upp i en ny skänk för att åka vidare till nästa steg i processen. Samtidigt tillsätts legeringar, som är blandningar av ämnen som påverkar stålets egenskaper. Nu är det dags att finjustera receptet. Det görs i skänkmetallurgin. SSAB tillverkar flera hundra olika stålsorter. Stålsorterna får olika egenskaper beroende på vad stålet ska bli. Receptet finjusteras genom att tillsätta ämnen som kisel, mangan, aluminium, niob och titan. För att jämna ut temperaturen och blanda alla ämnen rörs stålet om. Under hela processen har prover tagits och skickats till labbet.
Stålet analyseras nu väldigt noggrant. Allting måste bli precis rätt när man tillverkar världens bästa stål. I stränggjutningen tappas stålet i en kyld gjutform där skalet stelnar och bildar en sträng av stål. Strängen passerar mellan rullar och kyls av vatten. Till slut har strängen stelnat och kan delas upp i långa bitar som kallas slabs. Varje slabs får ett speciellt nummer så att man alltid vet vilken stålsort det är, var stålet ska någonstans och vad det till slut ska bli. Nu är stålet redo att lämna stålverket. Slabsen lastas på tåg och åker från SSAB i Luleå till SSAB i Borlänge. Där fortsätter stålets resa och förädling. SSAB säljer stål till hela världen. Det används där stålet behövs vara tunt och lätt, men samtidigt slittåligt, formbart och höghållfast, som i bilar och lastbilar. Eller i lyftkranar, gruvdumprar och grävskopor. Med SSABs stål blir fordon och konstruktioner både lättare och starkare. Våra kunder kan tillverka produkter som väger mindre, håller längre och orkar lasta mer. På så sätt bidrar vårt stål till minskad belastning på vår miljö och våra resurser. Vårt stål är hållbart på många sätt. När vi gör stål bildas energirik gas som vi renar och använder som energi istället för att bara släppa ut. Gasen går också till Lulekraft där den omvandlas till el och fjärrvärme som kan värma och lysa upp hela staden. Vi utvecklar ständigt våra hållbara sätt att framställa stål. Tillsammans fortsätter vi att göra stål att vara stolta över. Från Luleå, för en starkare, lättare och mer hållbar värld.